Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, då sitter man här på kvällen och tänkte köra lite uppdatera dagen, vad som har hänt och sånt helt enkelt. Ja, jag var och jobbade idag. Jag skottade snö jättemycket. Skottade och sen så jobbade jag typ i ett par timmar helt enkelt. Kom hem, jag gick en liten promenad. Efter det så gick jag och kollade TV och ringde min kompis och pratade lite grann. Sen så käkade jag mat kvällen och jag käkade pasta till middag och någon skinka över. Sen så tog jag mig lite kvällsfika efter det. Det var gott. Nu sitter jag och pratar med min bästa kompis helt enkelt, så att ja. Han heter Alexander, han är bäst, han är snäll. Ni får skriva vad ni har gjort det också, det ska vara kul att veta faktiskt. Men ni var allt familjer, glöm ett like, kom till, prenumerera, subscribe på kanalen. Så ses vi i nästa video, tja tja.